Du är bortskämd, Sara. Du har fått allt vad du vill. Du har ingenting att klaga på. När jag var barn, jag hade inte ens råd med skolböcker. Jag fick låna av mina kompisar och studera på natten när de sov. Man skulle kunna säga att jag hade tre val. Doktor, advokat eller loser. Men jag hade mina drömmar. Och jag har alltid fått stå längst fram.